Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist, Actic, Västervik framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Och då släpper vi pucken. David Bergman gör det. Här i Privy Trade-hallen. Det handlar om Västervik mot Björklöven. Nej, det gör han inte. Det gör Enberg. Men Björklöven-spelarna är ättriga nu i offensiv zon här. Och skott kommer och retur lämnas av Kruse. Och nu är det mål. Ja, han har lämnat returer här, Emil Kruse. Och till slut så kan Björklöven utnyttja det. Och jag undrar om det är Lundberg som gör det här målet. Det kanske det är till slut. Det var många klubbor med i sammanhanget där. När det gäller initiativet i den här första perioden. Ömsom Västervik, ömsom Björklöven. Nu är det 3-1 läge här för Västervik som har jättebra chans att kvittera och utnyttja den möjligheten också. Ja, vilket klapp-klapp-spel här från Västerviks sida. Och det är just Alfred Andersson som vi pratade om. Det är ju en stor del av den här föreningen. Och har alltså Mikael Johansson som sin assisterande. Här kommer 2-1 för hemmalaget. Och det är Emil Wahlberg som gör målet. Ett välplacerat skott som Pettersson inte kan göra någonting på. Lindqvist framför kassen. Nu ska vi se om det kan komma ett skott från blå linjen. Kanske väljer att spela pucken vidare. Här lyfter han klubban. Emmerdahl! Och då sitter pucken uppe i det högra krysset. Jag tror inte att det är någon styrning på det där. Emmerdahl laddar kanonen. Ja, får till ett riktigt bra avslut där. Pettersson, och så kan de gå köksvägen och sätta dit 3-2 Björklöven. William Eriksson, målskytt. Mycket fräckt och företagsamt av unge Eriksson. 20-åringen. Mycket bökande och stökande och tiden går här. Klockan tickar på. Nu är det bara 5,5 minut kvar att spela och då kommer kvitteringen. Och det är Lindqvist Hansen som har haft många chanser och som till slut får utdelning. I nära läge med Pettersson så är det kaptenen som visar vägen här. Och så tar Viktor Öhman fart. Mot Pettersson. Öhman mot Pettersson. Öhman gör mål. En liten extra dragning där. Och mål av Öhman. Fredrik Andersson. Viktigt nu. Fredrik Andersson. Nej, han missar. Ja, 3 missade straffar från Björklövens sida. Straffade sig och Västervik besegrar alltså Björklöven